有举报告，复制三，播，以为算是你的，要不就不说了，手里怎么？Lika bra gör det. Ja. Jag fattar inte varför jag streamar så mycket. Jag tycker det är roligt. Hoppas att ni tycker det är roligt när jag streamar. Kör vi. Jag blir suspended. Oj. Jag ska inte börja liva igen. Eller jag ska inte liva lika mycket komp längre. Stopp, blir jag bann. Eller undrar man kan bli bannad, jag vet faktiskt inte. Så. Där är den. Så, då kör vi. Arriving at Watchpoint Gibraltar. Prepare to attack. Select your hero. Let's go Genji! Om ni vill alla mig så på Overwatch så är det bara att först skriva in mitt namn. XCore07, stort ecka, ser ni. Och min battletag är, man börjar alltid med hashtag och sen kör man. Min då är 24 2474. Det är min battle tag, så om ni vill adda mig så adda mig på det. It is beautiful here. I could never appreciate it before. Så. Ready? Attack commences in 30 seconds. A lot of memory. Allo, do the Macarena. Eh, no, I can't do. Go. Five, greetings. Four, three, thanks. Two, one. Attack commencing. Good, Chevy. Wow. Och streamen laggar väldigt mycket. Låt mig bara fixa det här. Ställningar, video. Där. Vet du nog om jag köper 8000? 80 000 såklart. Så. Hoppas det att det är bättre nu, förlåt så jättemycket. Nej. Let's go! Jag vet vad det är. Jag måste tyvärr avsluta streamen så kommer jag strax. Hej då. Så, nu borde inte streamen lagga lika mycket.
Och välkomna till streamen. Förlåt för att han inte funkar. Det gjorde att funka, men jag taggar väldigt. Jag borde kört 60 fps och sen 30. Eller 60 fps och 16 000 bit. Det här är nog bättre. I alla fall. Oh, det räknades inte. Tacki. Excuse me for. Payload in transit. Oh. Det här går ju uselt. Det är det sämsta gamet jag någonsin har kört. Någonsin har kört. Du pratar då typ. Spring! GG. Play of the game. No, no, no. Die, die, die. It's happening. Snart level 23, eller 33. Arriving at watchpoint Gibraltar. Prepare your defenses. Select your hero. Ja, ah, just det. Nej, han tog. Då får jag köra typ favorit. McCree. Justice ain't gonna dispense itself. Well, it's high noon somewhere in the world. Go.
Attackers incoming in 30 Opa! Seconds. I'm ready to kill. Let's group up here. Enough waiting around, let's get out there. Group up! Hello, hello. 5, 4, 3, 2, 1. Hey, Chevy. Hey there. Stop the payload. Ooh, nice moves. Nej, varför? Hur mår ni idag? Jag mår väldigt bra. It'll take more than that. Vad gör ni? Det är någon inne på lunchrummet. Ingen tittar ens på den. Team up for special attack. My ultimate is almost ready. Hold up now. Bra. No one can hide from my sight. Enemy sight. Nej, nu ska jag inte die. Nu ska jag inte die. Nu ska jag inte die. Back into the mix. Push you. It's time. Dead guys. Nice. Sheena. Hey. Mår du bra? Back in the saddle again. Jag mår väldigt bra. Jag streamar ju. Då mår jag bra. Oftast. Ja, jag typ bara streamar 7 gånger tror jag. Streamar 2 gånger idag. Första var i morse och sen nu igen. Sen har jag nog inte streamat mer. Men snälla. Hi.
seconds remaining. Kom igjen, det her skal vi vinne. Du kan egentlig rank opp. Jeg vil komme til, mitt mål er å komme til 30. 35. Nei. Nei! FML! Fuck my life! This lap's never uneventful. Nej, det är nu jag ska min dead eye. Det är nu jag ska min dead eye. Det är dead eye. Åh, men snälla. Back into the mix. Snälla. No one can hide from my sight. But I can hide from your sight. With every death comes honor. Honor. Redemption. Redemption. My ultimate is almost ready. I've got you in my sights. Men snälla. Man vill ju. Efter det här, då förstår, då vet man hur mycket man vill leva. I must reclaim my honor. But I till. See through the dragon's eyes. Yes! Eller förlåt, för skräck. Det är bara så nice. Yes.
Yes! Victory. Ivan and the... Jag får det. Jag får det. FML. Orisa. Yes, jag är level 33. Yes. Woo! Och det blir en lootbox. Okej. Okej, jag ser det här. Om vi får en legendary. Då avslutar jag streamen. Jag ska bara ta mina headset så ni kommer antagligen inte höra mig. FML. Jag trodde att det skulle gå så bra. Nej. Det blir säkert bara en halvtimme stream nu. För jag tror att jag inte kommer orka mer. Vi är fortfarande inte, vi kan fortfarande inte fått sub-goal. Vi har inte nått det än. Welcome to Hollywood. Så, då kör vi. Prepare your defenses. Select your hero. Shall we? Route 66. With every death comes honor. With honor, redemption. Greetings. I need healing. You've got it. Sorry I'm late. It is time to act. Oh no, I must spring it. Attackers incoming in 30 seconds. We've got the right stuff. Yes. Jag fick inte en enda kill.
Let the dragon become true. I freaking died. Yay. Jag noll tittare. My aim is true. Tänk så får jag en kill nu. 3, 2, 1. RIP Bastion. See through the dragon's eyes. I'm on fire. Wow, team kill. Say team kill. Yes, jag kommer få play of the game, tror jag. Play of the game. Man. Jag väntar på mig själv. Yes, 2 votes. Jag fick 3. Ja, men hur länge har vi live streamat nu? Jag har lovat att live streamat längre än... Ja, precis en halvtimme, lite om några sekunder. Ja, men hejdå. För ja, jag måste typ gå.